Vad har ni för relation till dataspel? Ja, personligen har jag faktiskt ingen relation egentligen, mer än det musikaliska. Så att liksom grottat in i det som en följd av att man gör konserter och skivor med musikspel. Men jag har inte spelat själv. Tetris har jag spelat, ja. Jag har spelat Tetris. Jag hade en Gameboy en gång i tiden. Och jag fick sluta spela Tetris för att jag låg och på nätterna och vände klossar i huvudet. Så jag, och så skulle jag försöka lite mer avancerade dataspel, men jag är inget bra på det. Hur har förberedelserna inför Joystick 9.0 gått? Det har gått bra. Vi har haft ett orkesterrep igår och det är otroligt mycket musik, nästan en timme 20 minuter. Så igår bankade vi liksom in allt och spelat igenom allting. Idag blir det repetition med kör och solist. Och vi har även Bob Hansson på plats som ska få höra lite hur det låter. Ja, men det känns bra. Det är bra stämning i orkestern och i huset. Är det kul att jobba med Malmö symfoniorkester? Ja, det är superkul naturligtvis. Det är en jättefin orkester och extra kul nu att komma hit och jobba i nya konserthuset som är unikt i sitt slag här i Sverige. Och du har kommit in nu. Har du förberett dig innan någonting så? Ja, jag pluggar texter. Ja. Jag har förberett mig genom att, nu har inte jag spelat de här spelen, men jag har tittat på YouTube när folk spelar och sen har jag pratat med flera med vänner som jag känner som har spelat många av spelen och spelat dem i alla dessa veckor och månader och år som man måste för att kunna dem. Och har försökt fördjupa mig så mycket som möjligt i de här världarna. Du är ju superbra på de här världarna. Vi gjorde en skiva tillsammans förra året på Decca. Då du grottar in ordentligt. Absolut. i alla spelen och jag, allt jag kan har jag snott från Myra. Nej, men med alla språk, olika språk som, och alla världarna som finns och där har ju du väldigt koll. Ja, men det är ju väldigt noggrant tycker jag att det blir rätt. Så att de som spelar de här spelen man känner igen sig liksom. Eftersom jag inte har spelat spelen själv. Så. Jag kan ställa en fråga till dig, Myra. Mm. Hur har det varit att jobba med den här typen av konsert jämfört med röstskådespeleriet och dina musikalframträdanden? Jag gör ju mycket konserter också annars liksom. Men det här blir ju en annan typ. Eftersom ofta när jag jobbar med material så är det material som jag väljer själv och som jag känner väldigt väl. Och det här är ju material som jag kommer in i på något sätt utifrån. Jag kommer in i en värld utifrån och liksom och smyger mig in i den. Så det är jättespännande och roligt att göra. Och så är det lite annan publik. Det är lite yngre publik. Och väldigt, väldigt insatt publik. Väldigt entusiastisk publik. Det kan ju vara annars också. Men det är en viss skillnad. Och det tycker jag känns väldigt roligt att vara med. Att få ta del av deras värld. Och just den här konserten nu har vi gör ett försök till att det ska bli lite, kännas liksom lite mer poetiskt och försöka inrama hela konserten i någon sorts sammanhang. Ja. Vilket kanske man inte har gjort så mycket tidigare i spelmusikkonserterna utan det har varit väldigt mycket nedslag och man pratar om det spelet. Så vi försöker hitta en röd tråd och där bidrar ju Bob Hansson också med tankar och funderingar. Så Bob Hansson står för det poetiska inslaget och det kommer vävas in liksom så i. Ja, och även musiken är ju, i många stycken är ju, tycker jag, väldigt poetiska. Det är inte bara storslaget och liksom krigarmusik. Det finns ju mycket finstilt och musik som är tid för eftertanke som vi har plockat med den här gången också. Sista frågan. Vad kan publiken förvänta sig när de kommer till konsertsalen på lördag? Mycket musik. Mycket musik som de känner igen och älskar. Fantastiskt framförd av orkestern och med Peters arrangemang. En hel del som sagt kända och i arrangemang som man känner igen men även en del nya arrangemang som är skrivet just för den här konserten. Så där får vi liksom, ställer vi lite, lyssnaren lite på prov kanske, några versioner som de kanske inte riktigt är hemma med. Men jag tycker det är dags nu för den här typen av musik att också gå vidare och visa att den står på egna ben, det gör den. Sen är det en visuellt intressant konsert också eftersom vi har med en ljusskapare som skapar högprojektioner. Så det kommer bli en annorlunda spelkonsert mot de som i alla fall jag har sett och varit med om tidigare. Mycket mer som en helhet och som en upplevelse. Ny cirkus i musik. Härligt.